Närmar vi oss recession, är det läge att köpa eller sälja? Och varför ökar krokodilgapet mellan svenska och globala småbolag? Mycket frågor, mycket svar i dagens Börslunch. Varmt välkomna. Löningsonsdag 25 mars och lön också för er som har pengar på börsen som är upp med 1,23%. Ett väldigt bra drag. Det blir lite globalt fokus idag. Legenderna Christian Granqvist numera på AP7 som ni vet och Ylva Häggström på Lannebo mellan oss. Väldigt roligt att ha det här ska jag säga först. Kul. Men varför är börsen så himla glad? Ja, men börsen är väl glad för att det idag är Fred på jorden. idag är dagen då vi tänker oss att den här konflikten kanske kan vara slut snart. Det skickas någon sån här peace offering. Förstår vi förstår inte riktigt vad den innehåller, men nej, det är väl så enkelt. Binärt läge, varannandagshandel. Varannandagsmarknad. Ja. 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 Är vi trötta på att prata om det? Jag skulle vilja ha lite riktiga bolagsnyheter. Nu har vi spekulerat om den här varannandagsmarknaden så länge. Då måste man ju gå in på vad man tror att effekterna blir av det här. Så att säga. Och då kommer vi in på så att säga, den underliggande frågan. Kommer vi hamna i recession på grund av oljeprisuppgången? Men kommer vi göra det då? Ja, grejen är så här, historiskt är det ju som en gammal sanning att alla recessioner är i princip orsakade av oljeprisökningar. Däremot så tvistar det lärde om liksom det är kausalt samband eller slumpmässigt samband. Men alltså av de 9 tillfällena som vi har haft oljeprisökningar år över år på över 100%, det vill säga när oljepriset har dubblats. Det har funnits 9 sådana sedan 70-talet. 5 av dem har lett då till recession, vilket ju är liksom inte alla men ändå ganska många. Tittar man på 3 av dem som inte har lett till recession så att säga, så var det också väldigt speciella tillfällen. Det var efter Lehman när oljepriset var väldigt nedtryckt. Det var också 2021 om ni kommer ihåg att oljepriset var ju negativt under en period. Så de ledde inte då till recession. Däremot är det ett antal gånger då i såna här oljeprischocker och det är 3 sådana som har sammanfallit med ett krig eller en revolution och det är 1973, 1979 och 1990. Och samtliga de gångerna har ju lett till recession, vilket gör att det är många då som sluter sig till att så här, ja, men det här kommer väl också att leda till recession. Problemet med det här är ju att det är ju faktiskt inte bara oljepriset i sig som skapar den här recessionen, utan det är ju hur olika aktörer responderar till det. Och framförallt då centralbankerna. Och det centralbankerna tenderar att göra i det här läget är ju att de springer åt fel håll. Alltså en oljeprisökning är ju i allt väsentligt en skattehöjning. Åtstramande. Det ska ju egentligen göra att centralbankerna kan sänka räntan. För att ekonomin blir svagare, köpkraften minskar, inflationstrycket, det underliggande, minskar. Men på grund av att headline inflation ökar och matpriser går upp, det står i tidningen varje dag att saker och ting blir dyrare, då tenderar man då att strama åt i ett sånt här samhälle och höja räntan och det är då vi hamnar i recession. Så att väldigt mycket sitter ju i centralbankernas händer och de är ju i princip alla, från att ha varit i en situation där alla har sagt att de kommer att sänka, framförallt Fed, så är vi nu lite mer wait and see och fler börjar prata om att nästa rörelse blir ju en höjning och det tror jag blir ett jättemisstag och då är risken ganska stor för recession skulle jag säga. Ylva, den här typen av resonemang går den att applicera meningsfullt i ditt förvaltningsarbete eller liksom jobbar man på som vanligt? Ja, precis. Jag tycker snarare att det är jätteviktigt i såna här situationer att jobba på som vanligt. Att man har en idé om hur man vill långsiktigt förvalta aktier då, för det här är ju ett långsiktigt tillgångsslag. Och då måste man hålla sig till den. Och sen är det klart att det uppstår möjligheter och det uppstår kanske både över- och undervärderade bolag och försöka hålla sig till sin idé och leta bland bolagen. Det är det jag gör. Mina kunder
och andra fondförvaltares kunder har ju investerat för att få aktieexponering. De får fatta ett eget beslut om de inte vill ha det. Så jag tycker att det är jätteviktigt att liksom hålla fokus på bollen, för att använda en sportterm. Men jag tänker att det samtidigt är svårt. Alltså, igår såg vi något liksom nästan som en strömbrytare på börsen. I måndags menar jag. I måndags, ja. Och då tänker jag liksom hur man förhåller sig till, vi har Lufthansa som exempel, där liksom aktien bara rusar på ett par minuter. Här har vi liksom inträde av vad som skedde. Ja, och det där är ju alltså jag tycker att väldigt mycket av det som händer i marknaden nu och som vi var inne på inledningsvis, den här varannandagshandeln, det handlar ju väldigt mycket om så att säga, av eller på i den här Iran-konflikten. Och det här är ju ett supertydligt exempel på det. Hela resenäringen, allting som är reserelaterat, har fått jättemycket stryk på börsen under de senaste veckorna. Antagligen alldeles för mycket. Och Lufthansa här var liksom bara ett exempel på vad händer när helt plötsligt det kommer ut nyheten om att Trump ska ha, då var det väl eldupphör i 5 dagar som var nyheten som gick ut där. Och liksom från 12.03 till 12.04 eller vad klockan var nu, så går Lufthansa upp 5%. Det handlar ju bara om av och på i den här så att säga, konfliktsituationen. Just det är ju svårt att handla på. Det är ju snarare att om man tänker sig att den här konflikten inte kommer att hålla på superlänge, så är det klart att sådana här bolag som har fått jättemycket stryk nu, till exempel då kanske flygindustrin, som jag annars liksom historiskt sett inte gillar, för att de tjänar i princip aldrig cost of capital, men de kan ha sina moments, och det här kanske är ett sånt moment där saker har blivit liksom för översålda och för billiga relativt hur det egentligen går. Men just att pricka den där liksom 2 minuters liksom övningen, den är ju svår. Tankar? Nej, men det är sant. Det finns ju jättemycket tillfällen där ute. Men om man liksom snäppar upp det ett steg, så kan man också säga så här, tittar man på historiska siffror igen då, så kan man konstatera att 8 av 11 gånger som vi har haft såna här nedgångar på grund av oljeprisuppgång, så har börsen varit 14% högre efter 12 månader. Undantaget var 74, år 2000 och 2021-22, som ju var återigen då pandemi, IT-krasch. Det hade egentligen ingenting med så att säga oljan i sig att göra, utom 73-74 då. Men det brukar vara ett bra köptillfälle, och vi pratade om det lite innan programmet där, precis så att när börsen går upp så sitter alla och säger så här, det går upp så inom mycket. Jag önskar att det kunde komma en sättning som man kunde få köpa lite. Men det är ju så himla dyrt, och sen så kommer den här sättningen, och då blir det helt plötsligt så här, oj, vänta nu är ju situationen, nu vill jag ju inte köpa. Nej, alltså, så här måste man ju fundera på sin liksom, investeringsstrategi på något sätt. Att, så här, hur långsiktig är jag som investerare? Vad har jag för uppdrag, som du är inne på, Ylva? Alltså, vad kommer den här situationen, hur kommer det se ut om 12, 24, 36 månader, eller vilken horisont man nu har. Och jag tror att vid något tillfälle här ganska snart så är det ju ett köpläge, om det inte redan är det nu. Men det kommer ju vara volatilt, så att säga, med de här Trumps social... men det har vi pratat om i veckan, hur aktiemarknaden har ju väldigt mycket handlat på hur oljepriset går. Idag så backar oljepriset något. Samtidigt så tänker jag att det inte alls har samma betydelse för liksom, tillväxt och BNP idag som det hade för 50 år sedan. När du var ung. Nej, men precis. Realekonomiskt ja, men det som också händer är ju att räntorna stiger. Men realekonomiskt så är ju olja mindre betydelsefullt idag. Det visar den här grafen. Det är liksom bara en tredjedel av hur det var, så att säga, när jag var ung, tänkte jag säga.
Men om det samtidigt sker en åtstramning via räntorna, räntan är fortfarande en viktig komponent och förmodligen en mycket viktigare komponent idag än vad den var historiskt, givet att belåningen är högre. Så jag tror inte ekonomin klarar inte en åtstramning på räntesidan. Trump klarar inte en åtstramning. Nej, Han ska ingen klarar ha ett mellanårsval och ro i hamn. Det är också sant. Jag har faktiskt en bild på det. Jag hade tänkt spara den till sist, för den är så fin, men den illustrerar tydligt hur det här debaclet eller det här kriget helt enkelt påverkar opinionsmätningar. Vad ser vi här, Christian? Det är sannolikhet för senatkontroll, va? Precis. Som sagt, republikanerna har ju senaten idag. Det är väl allmänt liksom trott att man kommer att i mellanårsvalet att förlora representanthuset, men senaten har man ju hittills trott att det kommer man behålla, och det brukar vara ett republikanskt fäste. Men just nu är det 50-50 och det här är en ganska extrem situation givet hur det har sett ut. Och det här vet ju Iran. Så de kan ju spela en waiting game på det här. Jag var i USA förra veckan och reste, och alltså det är ju ingen amerikan som vill ha det här kriget. Alltså det är ju det här var ju inte det Trump gick till val på. Han gick ju till val på inget mer krig, inga mer pengar på onödiga saker. America first, vi ska fokusera på vår egen ekonomi, se till att ta hem tillverkning, få investeringar och så vidare. Det här går ju liksom rakt emot det. Så att här, och det vet han skulle ju ha fredspriset också, för att han var så fredlig. Det hade ju varit lite komiskt. Men devisen är ju att vill du ha fredspriset ska du starta ett krig först, och det har han ju. Så han har ett att sluta sen. Vad tror du Christian hade för bagage när han åkte till USA på sin resa? Jag vet inte, kan det ha varit någon Samsonite-väska? Tumi kanske. Christian, travels in style. Mer om detta senare. Vi ska ta lite nyheter också innan vi ger oss på ett par flyg- och reserelaterade case. Eller Och man kan väl säga att de här aktierna flyger och faller. Danska medicinteknikbolaget Chemometec rekylerar upp 14% idag. Aktien kraschade igår efter att bolaget hade sänkt sina prognoser för räkenskapsåret 25-26. Hänvisade då till utmaningar på nordamerikanska marknaden för cell- och genterapi. De här problemen ska ha startat redan i höstas i samband med den amerikanska nedstängningen. Och så verkar det våras för konsumenten, i alla fall för brittiska online-modebutiken ASOS som rusar 14% på Londonbörsen. Det efter att bolaget rapporterade en ökning med 50% av den underliggande vinsten. Den här ökningen tillskrivs en kundtillväxt och stark utveckling inom segment damkläder. Men å andra sidan, Labubu-krasch i Hongkong natten till idag. Popmart handlades ner 22% efter sin helårsrapport. Labubu verkar vara fullständigt ute. Electrolux går inte så bra för heller, va? Ja, just idag är de upp, men jämfört med hur det gick efter förra rapporten så är man nu flat, och det innebär också att blankarna har kommit tillbaka. 16,1% av aktierna är kortade. Det här är den högsta nivån sedan november 2022, och Electrolux är återigen Stockholmsbörsens mest blankade bolag. Är det också ett vårtecken att blanka Electrolux kommer tillbaka? Stackars Electrolux. Oljepriset, Brentpriset ligger på $98 per fat nu, så det har kommit ner i samband med att börsen har kommit upp. Vi har antytt att vi ska komma till lite flygbolagsaktier snart, eller flygbolagsrelaterat, men vi har en småbolagsgraf. Igår pratade vi med en förvaltare som har börjat köpa svenska småbolag efter 7 sorger och 11 bedrövelser. Här har vi svenska småbolag visavi internationella, väl? Ja, precis. Det där, den övre grafen som har gått lite bättre på sistone är MSCI:s All Country, så inklusive Emerging Markets småbolagsindex. Som omräknat till svenska kronor då var flat ungefär i fjol, upp 17% i lokala valutor, så det var egentligen ett ganska bra småbolagsår internationellt. Fortsatte väldigt starkt i början på det här året och kändes riktigt spännande, tyckte jag, fram till 28 februari. Men vad är det som gör globala småbolag så motståndskraftiga i förhållande till de svenska?
Eller vad är det som gör de svenska så kassa? Ja, men jag undrar om det inte kanske är det senare. Jag är ju global förvaltare, jag ägnar inte supermycket tid att specialstudera svenska småbolag, men jag har ju noterat såklart att det har varit svagt. Och det känns ju kanske, nu är möjligen ute och cyklar, men känns kanske som att det är en liten svensk anomali. Att det har mer att göra med flöden i den svenska marknaden kanske. Möjligen lite också som du var inne på när vi pratade här innan om kompositionen av svenska småbolag som är lite mer fastighetstungt. Men också att Sverige är en cyklisk marknad. Småbolag är mer cykliskt än resten av börsen. Så att det blir på något sätt så att säga kvintessensen av det cykliska elementet. Men det var ju positivt tycker jag, fram till slutet av februari. Därför att då hade vi mycket som kändes liksom härligt. Men det är mycket som kan... Alltså, jag började min karriär som småbolagsförvaltare en gång på 90-talet. Så att säga. Mest tror jag för att ingen annan typ ville ha jobbet. För att då skulle man bara ha liksom large cap tech. Så att det känns ju lite igen som nu. Så att det var ju liksom en asset class som var bortglömd och jättetråkig. Och då var diskussionen så här, ska småbolag värderas med 30 eller 40% rabatt mot stora bolag. Någonstans där låg liksom... Och sen så hände det ju något på 15-20 år och helt plötsligt så var ju diskussionen, ska småbolag värderas med en premie mot marknaden och hur stor ska den vara? Så att spannet mellan de här två så att säga ytterligheterna på något sätt är ju rätt stor. Och nu känns det som att vi är tillbaks i så att säga rabattsegmentet. Men jag tror att det är flödesstyrt. Jag tror att det är många småbolagsfonder, lokala småbolagsfonder som har utflöden. Medan jag tror att när det här så att säga lite techrelaterade uppgången i USA avtog så var det nog många som flyttade pengar in i amerikanska småbolag. För jag tror att det är väl en stor del av den globala. Det är tycker jag, diversifieringsmöjlighet för den som har man amerikanska fonder eller specifikt eller för den delen globala storbolagsfonder så får man väldigt mycket amerikansk tech. Och tycker man att det har dragit iväg väldigt mycket så kanske man vill ha någon liten så att säga, diversifiering ifrån det. Och då är ju en global småbolagsprodukt ett väldigt bra sätt att skapa den. Då får man mindre USA, man får mindre large cap tech såklart eftersom man inte får någon large cap tech. Man får andra teknologibolag som kan spela lite på samma resa men inte i samma utsträckning. Så att, för den som söker en så här mer teoretiskt optimal portfölj så är ju det ett intressant komplement. Men då apropå resor då, så har ju du valt att köpa ett japanskt flygbolag, ANA. Ja. Och hur kommer det sig? Alltså... Nej, men det var... Jag blev intervjuad faktiskt. I mellandagarna var det nyhetstorka i Sverige så då blev jag intervjuad i någon artikel faktiskt i er publikation och där fick jag frågan så här, industri du aldrig investerar i och då svarade jag flygindustrin. Men man kan ju inte vara sämre än att ändra sig och man får inte vara för gift med sina idéer och över tid så är flygbolagsindustrin svår, de har svårt att leverera avkastning på sitt investerade och sysselsatta kapital över tid. Men från tid till annan så är det klart att de här bolagen också blir felvärderade och jag tyckte nu att ANA som har gått lika dåligt som det mesta andra i flygnäringen efter det här krigsutbrottet alltså har blivit för billigt. Det är EV/EBITDA 3,5 gång kanske eller något sånt där, P 8-9. De köper tillbaka 14% av utestående aktier, började i december i fjol så det är mycket kvar på den resan. Jag tror att flygindustrin kommer att fortsätta och folk kommer att vilja resa. De har en bra position med andelen internationella flighter. Japan som resemål blir mer och mer populärt. Jag var själv där förra sommaren, det var helt fantastiskt. Planerar nästa resa i september redan i år. Det är underbart, jag rekommenderar alla att resa dit. Det är så trevligt. Nej, men så att det är liksom ett välskött flygbolag, väldigt lågt värderat. Jag kommer nog inte att gifta mig med det här innehavet, men jag tyckte att det var intressant nu. Så man får kasta sina principer över bord ibland. Vill du reflektera över
Japan som besöksmål, kastar sina principer över bord eller flygbolagsaktier? Eller de första 2 är jag definitivt på, men vad gäller flygbolagsaktier tycker jag det är knepigt. Så att om jag ska liksom titta på transporter, då tycker jag nog att shipping är lite mer kittlande just nu. Liksom. Så att säga, hur kommer det här spela ut? 20% av världens LPG och LNG-kapacitet är låst i Hormuzsundet. Raterna går upp. Så att, hur kommer det balansen? Du har sett hur mellan de här? aktierna har gått, va? Alltså mina flygbolag de har bara gått rakt ner i källaren. Dina shippingbolag var... Ja, jag gillar ju aktier som går upp. Ja, men det är om du kan köpa dem nu, menar jag. Ja, det är klart. Ja, nej, men det är sant. Så att, såklart finns ett pris för allt när det gäller flygbolagsaktier. Men det är just att de inte... Varför kan de inte hedga sina... De köper ju alltid olja på spot. Varför kan de aldrig lära sig att låsa in på termin? Så skulle vi ju slippa de här. Fast då skulle ditt jobb vara lite tråkigare förstås. Men jag vet inte. Ja, nej, men för apropå liksom, saker som har rusat, jag funderar mycket på utöver oljan så ser vi ju liksom ganska stora rörelser i olika metallpriser också. Tänk att du har ju också gruvbolag i portföljen. Mm. Hur tänker du i den sektorn nu? Ja, nej, alltså jag har ju också haft det tufft här nu sista tiden, men innan det så var det ju väldigt starkt. Och egentligen, alltså om man tar basmetaller och sånt där som är det vi framförallt har investerat i, så är ju det en långsiktig trend som jag tror starkt på. Med elektrifiering och framförallt om man tittar på koppar och en del andra metaller som riskerar att bli eller kommer att bli i underskott och som är liksom stöd för prisutvecklingen. De som har bra tillgångar i marken och bra kostnadsstruktur tror jag över tid kommer att vara vinnare. Sen att det går dassigt under de här veckorna, det får jag leva med. Jag har inte ändrat syn egentligen på. Vi har också kompletterat faktiskt, vi har köpt in oss i ett rare earth bolag i Australien för en tid sedan. Det tror jag också är strategiskt. Det är en jätteintressant position att ha. Det är ett av egentligen 2 kanske stora såna här sällsynta jordartsmetallsföretag som ligger helt utanför Kina. Och Kina har ju skramlat lite av och till och sagt att de inför exportrestriktioner på sällsynta jordartsmetaller och världen har ju låtit dem bli helt dominerande på det området och nu blir ju det väldigt påtagligt hur känsligt det är. Så jag tror att det här australiensiska bolaget har en långsiktigt väldigt intressant position. Sen är det en väldigt volatil aktie och kanske vi har en liten position så vi kan leva med det. Men, vad heter bolaget? De heter Lynas Rare Earth någonting. Company. Lynas Rare Earth. Om du söker på det så hittar du rätt. Vi har dragit över tiden. Jag är lite olycklig för jag har nämnt resväskor och Samsonite som vi får avsluta med. Men vill du flika in på gruvresonemanget i 4, kanske 5 sekunder? Ja, men jag håller helt med. Sen kan jag tycka att uran måste ju vara spännande också. Men, ja, absolut. Och när du smugglar uran över landsgränsen så behöver du en rejäl resväska i bärbar, trycktålig plast. Kan komma från Samsonite till exempel. Ja, kan det. Börsnoterat bolag visste jag inte faktiskt. Samsonite? Ja, Hongkong. Hongkong. Har gått sådär. Precis. Ja, nej, precis. Det har varit tufft att vara resväsketillverkare i Asien med huvudmarknad i USA. Det var tariffer och elände och sen när det faktiskt började och de började vädra lite morgonluft eller vårvindar eller vad vi ska säga då i vintras och aktien faktiskt gick ganska bra och den var ju väldigt lågt värderad så kom det här kriget och påföljande liksom skepsismen mot resebranschen och de tuggade tillbaka ner. Så att, nu får man nog säga att det är billigt igen. Eller det var inte så dyrt innan det gick ner nu på slutet i alla fall. Det är ju ett jättestarkt varumärke. De har Tumi som är
high-end liksom varumärke är väldigt starkt. Samsonite som ju verkligen är känt bland alla och American Tourister. Alltså de har ju en bredd av... Väldigt bra marginaler ju och väldigt liksom hög kvalitet i bolaget, alltså historiskt. Ja. Så det jämförs ibland får väldigt man bara med kanske lyxbolagen. man kanske får bara sitta och vänta på sin framgång längre fram. Och då lite mindre känt varumärke då, Lynas Rare Earth Limited. Så heter det bolaget som vi pratade om alldeles nyss. Och med det, Gabriel, så summerar vi ännu en framgångsrik inspelning av Kunskapsskatt, insikt, trots att tiderna är oroliga. Jag tyckte det var så kul att jag föreslår att vi gör om precis samma övning igen imorgon 11:45. Då ses vi. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.